Idag så tänkte jag testa en bygg-challenge. Och den här challengen går ut på att jag ska bygga ett hus. Men varje rum ska ha en egen färg. Ni kan ju tänka er själva hur det kommer bli. Alltså, ser ni det här eller? Så jag ska bygga ett hus och varje rum ska ha en egen färg. Alltså det är inte jättekomplicerat egentligen. Så jag tänker att jag bygger någon slags bas först. Alltså den här challengen går ju ut på att man liksom ska göra färg i varje rum. Så då behöver man ju många rum. Jag vet inte vad jag gör. Alltså okej, just nu så har jag byggt någonting. Alltså ska vi bara köra igång nu? Alltså jag är ju lite rädd. Det här kan ju bli lite hur som helst. Bara så att alla är med på det. Okej, så för att göra den här challengen så kommer jag använda mig av en app som heter, eller inte en app, en hemsida som heter Random Color. Förnyar man sida så får man en färg. Så vi ska göra det för att se vilken färg vi ska ha på utsidan nu då. 3, 2, 1. Oh my god, okej. Okay. Ja, jag vet inte om ni ser det här, men det här är illgrön. Det här är jättegrön grön. Men grön är ju bra för växter alltså. I hate roofs. I hate them so much. Okej, jag har inte ens börjat med färgen än och det här är redan plågsamt. Empty roof. Oj, so pointy. I don't know. I don't know. Alltså som sagt, jag har inte ens börjat med färgen än. Okej, det är inte så illa. Nej men okej, nu till färgen. Är det här grönt? Det här är inte... Okej, det var grön. Jag vill ha något jätte... Jag vill ha grön liksom. Grön. Det här är ju grön! Vi kör på det här. Oh my god. Det här är inte grön. Alltså, are they colorblind? Det här är typ turkos mer. Oh, fy. Jag vill ha en... Nej! Där! Nej! Nej, inte där! Jag vill sätta en pinne här! Där ja, nej, där! Yes! Okay, vad ska vi ha för färg på huset? Eller jag menar, den ska ju vara grön. Är det här grön? In what world? Is this green? That's not green. Det är det här den här videon kommer vara. Jag som bara kritiserar Sims färg. Här är väl inte grön? Eller är jag färgblind? Det kanske är jag. Men jag vill ha ett illgrönt hus. Jag inte får det. Uff. Nej men, gud. Alltså den där grunden, den får mig ju att må dåligt. Och jag ser då. Alltså kolla solen! Hej solen! Snart får jag rulla ner rullgardinerna, så det här går inte. Ja, men det här är ju liksom ljusgrön. Jag ska ju ha så här stark grön. Okej, vi kör på en sån enkeldörr. Det känns väl kul. Alltså, de flesta människor har ju en enkeldörr. Varför ska jag envisas med att inte ha det? Alltså det ser inte så hemskt ut för att vara grönt. Eller? Alltså solen. The sun. Stop. Touching my face. Man kan ju liksom dölja stora delar av den här hemska grunden, tänker jag, med häckar. Nej, jag orkar inte göra utsidan mer nu. Okej, ska vi börja med hallen? Den är ju först. Så då ska vi ta reda på vilken färg vi ska ha till hallen. Ja, vi kör. Okej. Lila? Men det blir väl fint. Lila och grön, det är motsatsfärger. Det har jag lärt mig i skolan. Okej, sorry, nu blir det lite annorlunda ljus här. För nu stängde jag ute solen. den störde mig, okej. Okay? Den störde mig. Lila. Vi ska ha ett lila rum. Men vi vill ändå att det ska se bra ut. Ja, men man kan köra någon så här bara vanlig grund. Lila. Det här är ändå väldigt lila. I'm gonna be honest. This is like the color. Okej, vad har man i en hall då? Man har en liten dörrmatta. Ja. Oh my god. Oh my god. Ja, vi tar det. Lite fjärilar här. Det är en lila ram faktiskt. Det är det. Och det här är en lila kanin. Nej men alltså, vad har man i en hall egentligen? De har ju så här styrt upp med alla, liksom här, kök, badrum, sovrum. Var finns hallen? Jag vill ha hallföremål. Where is the hall? I want the hall stuff. Men vem vill inte ha lite ballonger i sin hall? Men de kan väl ha lite leksaker eller något som ligger framme. Jag tänker att de har ett småbarn. De får inte tas ut ur det här rummet då. Nope. Ska man leka med dem? Då får man leka här inne. Oh my goodness. Yes. Jag får inte riktigt hall-vibes från den lampan. Jag ska vara ärlig. Då var vi klara med hallen. Den är lila och fin. Yes, okej. Det här känns liksom mer som ett barnrum än en hall. Okej, vi kör badrummet. Nej men grön igen!
Okej, ja, vi kör grön. Det här är ju inte grön, det här är turkos. Turkos, titta på det, det är turkos. Gud, att de inte ser det. Och det här, ja, alltså, ja, det är lite grönt i den. Men det är ju en massa andra färger också. Det här är grön, okej. Alltså den här gröna färgen som de här sakerna har, de får ju en att vilja spy. Åh nej, usch, alltså det är den här, den får en, det känns som spyfärg. Alltså grönt är ju fint, grönt är en fin färg. Jag förstår inte varför de ska envisas med den här bläiga gröna färgen. Nej, det finns inget toalettpapper. Okej, okay. Hur är layouten på det här badrummet egentligen? Det här känns ju så där. Varför måste allting vara den här fula gröna färgen? Grönt är fint, varför behöver de göra det så fult? Solen får inte vara med alls nu, I'm so sorry. Alltså jag får typ gå ut och göra något slags soldans sen. Det där, alltså det här är ju, det här är blå. Oh my god, det där är så grönt. Eller jag vet, alltså det här är ju, alltså det är inte grönt på det viset som jag vill ha det. Okej, okay, jag vill ha en annan grön. Okej, okay, I did my best. I'm sorry. Grön lampa. Okej, okay, ska vi bara köra på såna här lampor i hela huset? Det känns som att det är lite dålig belysning här borta dock. Det är lite dålig belysning. Ursäkta, ursäkta, ursäkta. Den här är jättestor. Kan man minska den? Okej, så. Då var vi klara med badrummet. Det blev grönt. Tjoho! Okej, okay, vi kanske ska ha... Alltså om det ändå ska vara ett så här stort fönster här så tror jag vi behöver ett litet gardin. Ett litet gardin. Det här är så svårt. Det här är så svårt. Jag gillar det inte. I don't like, I'm not. So far so good. En lila och en grön. Yay. Nu kör vi köket. Oj, vad är det för färg? Mörklila, alltså är det bara lila och grönt? Vi kommer bara få lila och grönt i det här huset. Det här är mörklila. Uff. Hur ska jag få det här köket att inte kännas som ett sovrum? Det var ett dåligt utbud av bord. Har ni inga lila bord? Jag känner att man vill sitta så här vid fönstret. Åh, så mysigt, det känns ändå mysigt. Mm, där vill jag vara. Var ska resten av köket få plats? Det var det. Så nu har jag gjort det lite större i alla fall. Så nu kan köket få plats, tror jag. Det är de här bänkarna vi har att arbeta med. I don't know what I'm doing. Vi, vet ni vad vi gör? Ja. Okej, okay, nu kortar ner det här lite. Det blev en lite mindre dörr där. Och ett det blir jättebra. We have a problem. Det finns ingen spis. Det här var ju jobbigt. Jag tänker att så här. Om jag bygger in spisen så här så kanske det är okej. Det får vara okej, för det finns ingen spis. Vad ska jag göra liksom? Titta, det finns en mikro! Oh my god! Det finns ingen lila brandlarm. Det här är ju inte bra. Alltså, Sims, ni tänkte ju inte igenom det här. De har lite dinosaurietavla där. Det blir väl fint. Okej, hur många rum har vi kvar? Typ en miljon. Vi har bara gjort lila och grön än så länge. Vilket är nästa rum då? Ska vi köra vardagsrummet? Se vilken färg det blir då. Inte lila och inte grön nu. Kom igen, oh my goodness. Nej. Fel knapp. Blå! Oh my goodness. Det här var ju någon så här ganska stark blå. Okej, okay, men det är ju ganska lite lila dock. Kan vi inte få gul? Jag vill ha gul. Det är ju lite snyggt att fortsätta med det här trägolvet. Det är lite matchy-matchy. Är det här den enda tvn? Det här är ju inte blått. Alltså, det är inte att fuska. Men jag tänker faktiskt ta en vanlig tv. Titta på den tvn. Vem har ens en sån tv? Ja, vi ska ha en soffa. Den ska vara blå. Oh, det här är blå. Det finns mycket blått. Oh my god, it's a mirror. What? I'm a vampire. I can't see myself. Oh, det här är perfekt. This is perfect. Så, då har vi ett blått tv-rum. Vardagsrum. Ja, det är mycket tv i det här rummet. Det här är nog det rummet som jag är mest nöjd med faktiskt. Det får jag erkänna. Det här är... Vi behöver inte titta på de andra rummen. Vi kan bara titta på det här rummet. Nu gör vi någon mer hall här. Orange. Ja. Varför inte? Vad finns det för orange ens? Orange. Ja, men det där var en bra orange då. Ja, oh. Oh, det är ju bättre än det här. Oh my god. Fast det här var lite coolt. Alltså bara för att jag sa det så känns det som att jag borde ta det här golvet nu. Bara för att jag sa att jag tyckte det var lite coolt. Okej. Okay. Oh, so cute. Oh my god, have you seen this? Oh my goodness. Jag vet inte om det är Halloween men jag vill ha en. I want one, I need one, I'm gonna get one. Nej men gud. What? Den här
var jättekul. Nej, men vi tar ju den här istället för... Nej, men gud. Nej, nej, nej. Nu blir det kaos. Kolla! Oh my god, it's amazing! Det här är Halloweenrummet. Vi hänger upp en sån här. Jag vet inte varför, men vi gör det. Då kör vi föräldrarnas rum. Vilken färg ska det få? Det här, jag tänkte först säga turkos, men det ser turkost ut i kameran, men jag tror det är en ljusblå. Okej, vi kör ljusblått här då, i föräldrarnas sovrum. Oh, det där var en jätte... Det där blir bra. De får också matta. Vi kör lite matta här nu. Inte för att jag vet, alltså har folk matta? Jag vet inte. Oh, det där, ja, alltså jag älskar den här tapeten, använder jag i typ alla sovrum. Kommer man in så bara, puff, rätt in i sängen. Något lite... Nattusbord. Det här var fint. Det var ljusblått. Jag ångrar mig. Det här var också bra. Åh, de här puffarna är så söta. Det här är turkos, men det är också ljusblått. Jag vill att de ska få det bra. De ska få den lyxen som jag själv inte har. För jag har ingen sån här spegel. Gardines. Den här var ju fin. Men gud, varför är de så höga? Det är ju svårt, alltså. Att få dem... Oh. There's a lot of pressure on the gardines, okay? It's a lot of pressure. Okej, det här får vara sovrummet. Tjoo! Ljusblå. Oh my god. Look at this. Nu ska vi ha kontoret. Ny färg. Nej men seriöst. Jag orkar inte. Det här är ljuslila. Det här är freaking ljuslila. Den ser vit ut. Men det här är ljuslila. Nej men jag orkar inte mer. Får jag byta färg? Ja. Det är jag som bestämmer här faktiskt. Jag byter färg. Okej, vi kör en till. Blir det lila nu så tänker jag ta det. Men jag hoppas att det inte blir det. Gul! Men varför på kontoret? Det var väl det tråkigaste. Det kunde inte varit gul någon annanstans. Jag ska inte klaga. Jag fick gul. Och jag är nöjd. Va? Finns det inget trägolv till gul? Ah! Offended! I am offended. Nej. Det finns inget sånt här trägolv till gul. I feel like I've been cheated on by this game. Sims, what have you done to me? Väggar, här har vi lite gult i alla fall. Oh my goodness, yes. Alltså jag skulle ju bara hänga i det här rummet. Okej, om man inte har fattat det än så älskar jag gul. Jag sa det i förra videon också, men det kan ju vara någon som har glömt det. Eller som inte såg förra videon, eller som bara ville höra mig säga det igen. Men jag älskar gul. Alltså gud, oh my god. Det här är som, alltså jag blir så glad bara när jag ser saker som är gul. Finns det någon dator? Okej, de har fått tillbaka mig. Sims, I'm happy again. You made a computer that's yellow. Oh my god, det finns en gul puff. Jag vill ha. Det fanns inga fina tavlor som var gula. Eller som var så här, ingen som var så här helt gul. Nu är jag missnöjd igen. Gardiner, finns det några fina? De här, oh my god, they are so yellow. Nej, okej, okay, det får vara klart. Här blev det gula rummet. Men så, då har vi gjort hela undervåningen ändå. Det är ju bra jobbat. Let's go upstairs. Den lilla hallen på övervåningen blir... grön. Grön. Ja, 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 ja. Jag ska inte klaga mer. Ja, okej. Okay. Nu kan jag gå med på lite turkosgrön. Men gud, det går inte ihop. Nej, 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 nej. Är vi... Alltså, ingenting går ju ihop med det här golvet. Det här golvet. Okej, okay, jag tänker blunda. Vi blundar för det. Vi lever oss igenom det. Okej, okay, bara lev. Sätta någon sån här liten fin blomma där som de aldrig kommer kunna vattna. Alltså, aldrig. Jag kanske kan täcka golvet med matta också. Det blev någonting här. Ja, men det får vara hallen i alla fall. Vi behöver inte ha så mycket i hallen. Då tar vi det next bathroom. Det kan ju inte bli grönt också. För alltså, nu har jag precis haft grönt. Så det tycker jag inte det borde bli grönt. Okej, nu tar vi nästa badrum. Blå. Alltså, det finns andra färger. Det finns faktiskt typ röd. Det är en färg. Ganska vanlig faktiskt. Åh, men blå, det känns ju ganska bra för ett badrum. Ja, alltså nu känner jag ju pressure att det måste bli bra här. Det är en stor bänk. Kan de få toalettpapper här uppe? Nej, det kan de inte. Och så någon liten matta. Så blir nog det här badrummet, tror jag. Okej, barnrummet till babys barnrummet. Blir... Alltså... Nej. Varför? Det här är grön. Jag orkar inte med mer grön. Varför? Varför? Okej, okej.
Vi kör grön. Jag ska inte klaga. Vi kör grön. Ah! Den här challengen är ganska frustrerande. Åh, jag hatar ju den här gröna. Det här är turkos. Den här är grön. Den här ska vi ha. En grön anka, en grön sån här liten nallebjörn. Åh ja, en grön triceratops. Yes. En liten regnbågshylla. Den kan vi ha. Alltså, i ett barnrum kan man väl göra vad man vill. Då kan man ha matta på matta. Ifall det är någon som älskar den här gröna färgen så förlåt mig. Förlåt. Det där var det barnrummet. Det blev grönt. Så tänker jag att vi skulle kunna ha ett barn och en tonåring också. Den andra var ett litet barn. Nu kör vi ett barnrum. Och det blir... Vad är det här? Vit? Vitt? Oh my god. Finns det en sån färg? Ett barnrum som är vitt, men gud, vad är det här för ett barn som hatar färg? Alltså det kanske är smart i och för sig, att bara ha ett vitt rum, men gud, det ska bara vara helt vitt. Det kommer ju vara värsta sjukhuskänslan här inne. Det här var intressant, att hitta vitt. Jag är typ i chock här, jag bara, hur ska jag göra, efter alla de här färgerna som jag har strugglat med, och nu bara, vitt. Är det ens en färg? Ja, men den här var ju perfekt. Den var ju helt vit och den var söt. Och en enhörning, den är typ faktiskt också typ... Ja, men det finns små spöken! What? Jag har aldrig sett dem. Gud, vad söta. Här blev det vita barnrummet. Alltså, det blev ju också fint. Eller det blev ju nästan finast av alla. För att det blev liksom väldigt... Det känns ändå typ lite normalt på något vis. Då har vi sista rummet! Oh my god! Sista rummet nu då. Nu kör vi. Alltså, jag ger upp. Ser ni vad det här är för färg? Jag vet inte om ni ser riktigt, men det är grön! This color is gonna haunt me for the rest of my life. Grön! Oh my god, grön! Alltså det är ju, alltså det, huset är grönt! Grönt, grönt, grönt! Och så, jag gråter. Det här är ju hemskt. Grön igen. Alltså det här spelet kommer få mig att hata grön. Okej, men jag tänker faktiskt ta den här gröna. Det är en mörkgrön och det här, ja, fast det här var jätteljusgrön. Jag fick. Oh my god, okej. Okay. Oh, den här gröna är så ful. Den är så ful. Jag vill att den ska gå. Kan du gå? Titta vad ful, det matchar ju inte. Vi bara ignorerar golvet. Okej, okay? Vi bara ignorerar det. I do not like. I disapprove. Varför är alla gröna så fula? Oh my god. Ja, det får bli bra. Okej, skrivbord kanske man har. Okej, jag skulle nästan kunna tänka mig att bo i det här rummet för den här tavlan. Det blir ändå ganska fint det här. Oh my god, det finns en grön keyboard. Oh my goodness, of course you're gonna have that. Jag tror faktiskt att jag är klar med det här rummet nu. Det var det. Okej, det här blev ju kaos. Så, nu känner jag mig klar med den här challengen och det här huset. Så, någonting. Nu så har jag fixat lite här ute också. Titta så fint det blev. Så här ser det då ut. Oh my goodness, what is this? Så först kommer vi in i den här fantastiska lila hallen. Ja, och sen har vi ett litet grönt badrum här. Usch. Sen kommer vi till vårt fantastiska mörklila kök. Mums. Så här ser vi in i det blåa vardagsrummet. Ja, men det är ändå rätt så fint. Sen kommer vi till vårt Halloween-hall. Sen har vi vårt fantastiska gula rum. Oh my god. Kontorsrummet. Sen har vi det ljusblåa. Föräldrarnas rum. Vuxenrummet. Och sen tar vi oss upp här från köket. Kommer vi till en grön hall igen. Och så kommer vi till ett blått fint badrum ändå. Blå gillar vi, blått fungerar bra. Sen har vi ett grönt barnrum. Och så har vi ett vitt, ett lite äldre barnrum. Helt vitt. Och så har vi avslutningsvis det gröna tonårsrummet. Det var den challengen.
Tack så jättemycket för att du tittade på videon. Jag hoppas att den gjorde dig taggad på att kanske testa den här challengen. Om den fick dig att skratta, om den fick dig att gråta som jag. Så likea gärna, kommentera vad du tyckte om med videon. Jag älskar att få all respons som jag kan få. Det är jättepeppande. Och prenumerera och dela jättegärna den här videon. Jag har även startat ett Instagram-konto för den här kanalen. Där jag lägger upp lite så här behind the scenes material och där jag lägger upp liksom att snart kommer en ny video. Så håll koll där. Okej, vi ses i nästa video. Ha det fint! Bye! This color is gonna haunt me for the rest of my life.